När Maud Olofsson var här förra säsongen så fick hon en sång tillägnat sig av Ebbot Lundberg. Och nu när vi har ännu en partiledare på plats så säger SVTs regelverk att vi även måste ge honom en hyllningssång. Och vem är jag att tvivla på SVTs jurister? Så hit it! När Salin försvann kom en knubbig man från ingenstans och han satte alla våra hjärtan i brand. Det var Juholt med en stor mustasch och med ögonbryn från ett dåligt spex. Man kan nästan tro att hans mor haft sex med en tvättbjörn. Med en tvättbjörn, säger han är lik Saddam. Men han kommer från Oskarshamn. Kanske kommer han att leda vårt land någon dag. Han kallas Super Mario, men det finns ett scenario där Sverige faktiskt leds av Håkan Juholt ett tag. Han har kulbo. Han har kulbo. Det är en kvinna han ligger med på helgerna när han inte rövknullar väljarna. Det är Juholt, Håkan Juholt. Där gick du för långt. Detta som var tänkt som en hyllningssång har nu hamnat i någon låg underbältet jargong. Be om ursäkt. Be om ursäkt. De säger han är lik Saddam, men han kommer från Oskarshamn. Kanske kommer han att leda vårt land någon gång. Han kallas Super Mario, men det finns ett scenario där Sverige faktiskt leds av Håkan Juholt ett tag. Det blir säkert bra. Jag vill tacka mina gäster, Håkan Juholt, Kristin Meltzer. Vi ses nästa vecka. Det kommer Özz Nujen och Jesse Jackson. Vi ses då. Trevlig helg!